här. Ja, André Myhrer, det är som vi varit inne på väldigt stora avstånd här i det första åket. Varför blir det så stora avstånd? Ja, de har stått väldigt fort, Korosilov här. Och jag tyckte ändå att jag fick på ett bra åk, så jag var rätt besviken när jag kom i mål och såg 1,75 plus. Där, men det är väl inte allt för långt upp till andra och tredje pass. Alltså. Känner du att du har kontakt ändå inför andra åket? Jo, men absolut. Allt är möjligt. Så att det... Det som var kul tycker jag ändå att det kändes så pass bra att åka ändå. Jag tycker att det börjar närma sig nu. Wienerstrasse då, som körde så bra i Kitzbühel med 14.